Oh, hej allihopa! Att ni kom där i videon. Jo, det gjorde jag. Idag blir det en ny reagera-video. Jag måste ta ner skärmen lite så ni ser mig. Och idag ska vi reagera på en video som heter Vi har en plats här på... Det är en tidning. Från Småland. Alltså Smålandsposten då. Ja. Och den heter Vi har en plats här på Smålandsposten. Och Gota Media nu typ. Jag vet inte. Utomstecken. Ja. Det där så. Jag vet inte. Det finns inte med i titeln. Jag kommer länka den i beskrivningen i den här videon. Ni får fortsätta. Ni kan komma till om jag ska fortsätta reagera på videos från Smålandsposten. Jag vet inte om ni vill att jag ska fortsätta med det. Nej. Man får väl läsa den om det. Det är inget fel. Det är väl många som läser med Smålandsposten. Många från Smålandsposten. Det är många som läser med Smålandsposten. Ja. Men det är bara 49 sekunder här. Ja, då kör vi. Så let's go. Ska vi... Är det okej att reagera på den? Det är väl okej. För min morfar läser om min mamma. Ja, nu kör vi. Så. Nu. Det är musiken. Broms. Så där ser det ut inne i småposten. Jag bara tänkte, det kan inte regera på sån video. The grey are silent here from going away. Take a unit to pay a wire and it's a way. Det är så svårt att sjunga här. För tänkta 15-ing. De säger inte 15. Gud vad kort. Jag hoppas inte bli copyright. Att jag sjunger nästan perfekt till den lite. Det kan bli copyright om man sjunger bra till och så. Ja, det var den. Och så kom en challenge video. Som man gjorde. Ja, den var väl bra. Den funkade väl bra. Den funkar. Det är ju en video från YouTube. Och det är småstan och allting. Det är nyheter och det är bra. Nyheter och så. Tidningar kan vara bra ibland. Jag vet inte varför. Nej, men ja. Det var väl det. Den är bra. Godkänd. Det är musiken som gör det så bra hos er. Jag gillar musik. Alltså. Ja, som ni vet. Ja, kom till om jag ska fortsätta reagera på Smålandsposten så kan jag fixa det till er. Gilla, kommentera, prenumerera, så ses i nästa video. Se vad som händer då. Ingen vet, kanske en frukostmukbang, ingen vet. Vi får se hur det blir nästa gång. Ja, men hejdå, gilla, kommentera, prenumerera, se på ringklockan där. Så missar ni aldrig nästa video. Hejdå, ha det bra, hejdå.